Och förhöras heter Aniela. Och vem har vi här? Ja, skivbolaget svarade, jag citerar, Aniela är en artist som har allt. Talang, utstrålning, ungdom och skönhet. Ärligt talat så har jag väldigt svårt att se dig i dig. Jag heter Cornelia. Cornelia? Det är min farmor. Hej! Jag tog med henne hit så hon får se hur jag hörde på jobbet. Jättefint. Men nu tar vi in Aniela istället. Ditt fullständiga namn är... Aniela Andersson. Hur gammal är du? 20. 20? Mm. Du är ju bara barnet. Ska vi säga så här, Aniela, att jag försöker verkligen att ordna en plats till dig till nästa år i Lilla Melodifestivalen. Och så lämnar du din plats till någon av de vuxna i år. Nej, jag tror att jag behåller mig. Okej, jag fattar. Om vi säger så här, du får en stor påse godis av mig och den här söta dockan. Jag har godis för dig. Du får en hel dag med Bullybumpa-draken. Sån här helt tok idag. Skämtar du med mig? Nej, det här är ett allvarligt bud. Nej. Kan jag ta de här grejerna istället? Absolut, ta dem. Nu kommer jag gå hur långt som helst. Ja, men inte i den här tävlingen. Nej, precis vad jag ska säga. Melodi nummer 7. Elektrisk. Aniela. Elektrisk. Känner lagen ut så tätt intill men ingen klagar. Som en orrupp tossar vi gravitationens lagar. Rummet fylls av energi av alla heta klubbar. Blodet rysar i min panna, börjar svetten droppa. Luften vibrerar ikväll. Det gör mig irrationell. Helt galet, spänningen är total. Elektrisk, elektrisk, så elektrisk. Känner pulsen slår. Ingenting kan få mig ur balans, jag tar kontroll. Har aldrig träffat någon.